vana vid att se mig som brunett. Eller vad säger ni? Vad säger ni om det här? Ja, alltså med roliga prylar kan man hitta roliga saker. Och jag tycker ju det här med teater är kul, det vet ni ju. Jag har ju hållit på i teatern och jag kan klippa in några bilder här när jag har varit med i lite olika uppsättningar här. Jag har ju sjungit opera och allt vad det är. Men skit i det nu, nu ska vi prata om roliga prylar. Och de har alltså allt du behöver nu till Halloween och väldigt snabb leverans. Det är det viktigaste också. Här är jag på med den här peruken som jag ser ut som en brunett. Och kan liksom låtsas att jag är någon annan. Man kan ju sminka sig som Morticia till den här, fast det är lite brunare variant. Det här ska vara glamour som är lite brunhårig glamourfrisyr ska det vara det här. Och då tänkte jag att det kan ju passa mig och gå runt i lite om jag känner för att se ut som någon annan. Men just nu är det ju detta, nu är det Halloween och nu ska ni passa på för jag har en rabattkod. Och den är Charlotta10 och den ger dig alltså 10% rabatt på roliga prylar och de har ju redan bra priser och väldigt snabb leverans. Och det här gäller till den 5/11, så nu måste ni passa på här för det här är ju liksom, nu är det Halloween så du vet ju så det stänker om det. Jag köpte även en piratperuk som jag tänkte Janne ska få prova. Jag köpte även den här om jag känner för att vara häxa någon dag. Då kan jag vara det riktigt jäklig när jag på med den. Men just nu så tänkte jag nu är lite glamourig, lite tjusig så här. Och sen så kan man ju sminka sig helt vit med kul hål i huvudet om man vill. Det fanns även kul hål i köpalösa. Och sminka sig precis som man känner för till den här glamourdressen. Man kan ju ha något helt annat på sig så man ser annorlunda ut också. Nu har jag bara tagit lite som jag har hemma här som ni ser. Så här liten sidenblus och en kavaj så man ser lite business ut. Men som sagt, ja visst är det ovanligt att se en annan färg. Jag vet inte vad tycker ni? Fast jag är det här. Ska jag göra mig till brunett? Jag tänkte visa lite här, jag brukar sitta och filma lite. Här har jag en jättefin ljusstake, en antik faktiskt, som jag kan visa så här. Kolla, jag har två sådana fina, de är så fina. De har köpt på Östergård som heter Östergårds Loppis. Ni vet, jag brukar ju gå på Loppis. Sen har vi kakelugnen där, jag har satt ett litet ljus, värme, sånt här, vad heter det, doftljus. Från Yankee Candle tror jag det är. Och vår kakelugn är ju använd, alltså vi eldar ju mycket i våra kakelugnar och järnspisar här på landet som vi bor i, på gamla prästgården. Ja, det är så mysigt. Så här sitter jag och brukar göra lite film och så här. Och jag tänkte nu jag skulle säga det att jag har ju fått lite frågor på Instagram om mig. För jag skrev det här om min ångest, när jag har panikångest. Och det är många som har och det kan man ju liksom... Ja, alltså antingen så har man ju panikångest och verkligen känner att livet är helt fruktansvärt. Men jag har ju lärt mig att hantera rätt så bra. Men då beskrev jag ju lite vad jag har gjort i livet. Och jag menar, jag har ju verkligen upplevt saker, det måste jag ju säga. Det har varit eldsvådor, det har varit bilolyckor, det har varit ridolyckor. Det har varit väldigt mycket som har hänt mig. Nästan kraschat också med ett flygplan faktiskt. Och flugit har jag gjort också, flugit Cessna faktiskt. Och flugit själv, alltså piloten släppte så jag fick styra, om man nu säger så, i flygplan. Det lilla jag fick göra, men det var väldigt roligt. Så att, ja, mitt liv har verkligen varit kantat av mycket. Och då fick jag frågorna på Instagram när jag har skrivit lite där vad jag har gjort för något i livet. De ville veta lite om USA då, när jag var i USA. Och jag var ju alltså i USA 2 år i rad och turnerade med min sång. Och jag sjöng helt a cappella gamla folkvisor som jag gjorde då för svensk-amerikanerna. För de bara fullkomligt älskar Sverige. De ser ju upp till bara om man bryter och har lite accent som de säger. Ja, de tycker de är jättekul och man låter lite svängelsk. Så att jag blev ditbjuden i 13 stater på 2 år.
och gjorde 36 konserter sammanlagt då på 2 år. Och det är ju en hel del faktiskt, måste jag säga. 36 konserter, det tar tid, det tar energi, det tar kraft. Men det är fruktansvärt roligt, jag hade jätteskoj alltså. Och första året 95, då blev jag ju hämtad på flygplatsen i New York av en chaufför. Jag klipper in några bilder här på det. En chaufför som kör en limousin, och då stod han också vid gaten, stod han med mitt namn på en papperslapp, nu vet, som man ser i filmer. Jag trodde liksom, nej gud. Och det var Volvo Cars som hade ordnat det till mig, för de sponsrade även min turné. De bistod med en ny Volvo som jag fick använda då, som var Emerald Green på hela turnén. Körde 600 mil med den, helt ny var den. Och det var ju superhäftigt alltså att få hämta ut den i New York. Och det var liksom, ja, en jättedyr fin bil. Och du vet, ja, det är helt otroligt egentligen. Sen så sjöng jag ju då. Jag sjöng även då på St. John the Divine. En jättestor fin kyrka som har jättestora kristaller där inne. Ja, det är så häftigt. Så, alltså det, ja, USA-turnén var ju liksom helt crazy. Jättemycket sång, jättemycket jobb ju, givetvis är det ju att sjunga och uppträda hela tiden konstant och vara liksom fräsch och action hela tiden. Men det var ju väldigt kul alltså. Så att det har jag mycket att berätta om, men jag kan ta lite kort här i varje fall. Sen kom jag hem och fick veta att jag fick stipendium av kungen för detta, för att jag hade gjort den här turnén. Och det var ju också inför 150-årsjubileumet som jag skulle ut igen till USA. Och då tog jag med hela familjen. Och då var det 10 konserter i Kalifornien, så då åkte jag dit. Och sjöng svenska folkvisor där i Kalifornien. Sjöng för svenska amerikanerna. Det finns väldigt mycket svenska amerikaner, det vet ni kanske, alla kändisar i USA och i Kalifornien just också. Så först var jag i svenskbygderna då första året, och andra året i Kalifornien får man ju säga då. Det är inte svenskbygd direkt, de kom ju inte dit först om man säger så. Där var i alla fall så sjöng jag i Kalifornien, och då passade vi på också ha lite kul där. Så att vi åkte till Disneyland och ungarna fick uppleva hela Disneyland. Det fattar ni ju, det är ju fantastiskt kul att ha gjort med ungarna det. Och sen så, när jag kom hem, då hade det varit då 150-årsjubileumet av utvandringen. Så då blev jag uppkallad till Rosenbad i Stockholm. Ni vet där de har presskonferenser och sånt där. Av kulturministern blev jag avtackad för att jag hade gjort så fin reklam för Sverige då. Så jag var en liten Sverigeambassadör, kallade de mig för faktiskt. Och det tyckte jag var väldigt kul. Så att jag fick utmärkelse där. Och sen fick jag även stipendium av kungen igen för att jag hade varit där. Så jag har sammanlagt 2 stipendium av kungen. Jag vet inte om många har fått det faktiskt, 2 stipendier just. Så att det var ju väldigt spännande. Och var uppe på slottet och hämtade det. Och sen var jag med i Nyhetsmorgon och lite såna här saker. Det här hände ju på 90-talet. För ni vet ju, jag är ju inte purung så. Men jag har ju upplevt mycket. Mycket, mycket roliga saker. Och vi måste säga, i USA träffade jag faktiskt en som i första turnén träffade jag en som vi faktiskt fick sova över hos. En svensk amerikan som hade svensk ättlingar, och han hade en Oscar. Förstår ni att man har varit hos någon som har en Oscar? Alltså det är jättestort tycker jag. Jag som älskar film och tv och ser allt jag kan tänka mig. Jag är ju riktig cineast och tittar mycket på tv och serier och alltså bara älskar ju det. Har alla kanaler om man säger så. Inte billigt, men det är ju min hobby som sagt. Och kanske är man lite arbetsskadad för man har jobbat inom det också på SVT och så vidare. Jobbat, gjort sketcher med Peter och Fredde, Peter Zetterberg och Fredrik Granberg. Gjorde jag ju sketcher med på SVT när jag jobbade där. Och sen har jag ju, alltså tycker jag är jättekul att göra sketcher och såna här grejer. Och filma. Så det är ju något som man, så då tyckte jag det var superhäftigt att vara någon som har en Oscar. Jag menar, det är ju stort. Han hade kommit på det här, förstår ni. Och det här är ju något som alla har sett i lite äldre filmer om man säger så. Ja, man kan se det i nya filmer också fortfarande faktiskt. Han kom på en unik filmgrej. Och det var att när man sitter i en bil och kör, ni vet när artisterna gör det. Så kom han på det här att man kunde ha alltså en
vad heter det, grön ruta, green shield, det heter någonting. Nu bara kommer jag inte på vad det heter, men i varje fall att det ser ut som att det är en värld utanför, alltså som när, att de kör bilen, men de sitter i en studio i bilen. Och det kom han på och fick en Oscar för. Och är svensk-amerikan och hos honom har jag bott. Alltså, det är sånt tycker jag är jättekul. Så jag har så mycket historier att berätta, ska ni veta, om mina turnéer och ja, alltså vad jag upplevt. Och när vi skulle åka hem då från Kalifornien då på sista turnén, så hade vi flugit i 26 timmar med två barn. Inte det enklaste, varav ena barnet då är allergisk mot ägg, nötter, fisk och allt. Och då kan ni ju tänka hur det är med flygplansmaten, man vet aldrig vad man får ibland. Även om man säger till innan, som sagt, så är inte det det enklaste. Då så flög vi i 26 timmar och sen skulle vi landa i Växjö äntligen. Och när vi är på flygplatsen i Växjö och ska landa, då håller planet på att krascha. Och då har man alltså åkt i 26 timmar och tänker, nu är vi hemma, nu är det lugnt liksom. Jag som är flygrädd och tycker det är läskigt faktiskt med flygplan. För att liksom, men bil har jag ju krockat och då kan man ju överleva. Men en krasch från 11 000 meter, nej, inte säkert man överlever, nej. Så det tycker jag är lite läskigt. Och då när vi flög det här propellerplanet mellan Köpenhamn och Växjö, så studsade det så mycket. Det var så mycket blåst och regn, så det var liksom, vi wobblade så här, ni vet så. Och luckorna öppnades till alla handbagage och flög ut. Jordnötterna flög och det var liksom kaos verkligen. Och en av personalen där som flygde in till omkull. Och vi bara tittade på varandra. Nej, är det nu det blir en krasch? Tänkte vi bara. Nej, liksom. Och vi klarade det förstås eftersom jag sitter här idag. Men det var ju alltså väldigt otäckt upplevelse tycker jag verkligen. Det var ju inte mysigt kan jag säga och uppleva det. Så att det kunde jag verkligen ha varit utan kan jag ju säga. Men som sagt, det blev i varje fall bra. Vi landade, vi kom hem och kände liksom, gud vad skönt, äntligen hemma. Vi har varit iväg alltså länge med barnen och vi hade haft jättekul och allting. Men det var ändå väldigt skönt att komma hem. Och vi klarar oss från det här, den bumplandningen. Om ni ser sån här kraschlandning på YouTube finns det ju, när man kan se hur de gör såna här riktigt läskiga landningar. Det var en sån vi gjorde alltså. Så att det har jag upplevt också. Och efter det har jag faktiskt inte flugit. Nej, jag har liksom verkligen tappat lusten för att flyga efter det. För det var precis som att liksom tala om att nu har du flugit så mycket i ditt liv. Så att oj, nästa gång så händer det något kanske. Men ja, vi får väl hoppas att det inte... Ja, jag vet inte. Men vilket fall som helst, jag har alltså klarat det också. Flygkrasch kan jag vara utan kan jag säga. Har flugit ju som sagt, så att det räcker och blir över tycker jag. Så jag kan gott och väl vara utan det. Men väldigt kul att ha gjort de här sakerna. Alltså våra unga har verkligen fått följa med. De har ju varit med på, när vi har varit på turnéer med musiken... Så har de varit med när Janne har uppträtt, när jag uppträtt, för han är ju både sångare och trummis. Och när vi har uppträtt alla fyra faktiskt, när vi sjöng julsånger. Och jag har ett julprogram, en julskiva som jag gjort hälften av julskivan, jag har inte gjort färdigt än. Det finns här på YouTube längst ner, det är från 2010, så det är alltså verkligen inte någon super... filmning kan man väl säga då, det är bilder som jag fick hjälp att lägga in till mig på datorn, så det var ju inte alls liksom som det är idag, utan då hade man inte den, jag hade i varje fall inte den utrustningen så jag kunde filma på det sättet, men jag sjunger där på dem, om ni går ner längst ner, alla mina första videos så är det ju när jag sjunger julsånger. Och det programmet hade jag och gjorde program då med att Janne sjöng och barnen sjöng och så här sjöng med på stämmor och sånt. Så det var ju jättefint och stämningsfullt. Så att det pysslade vi med lite också. Och jag sjöng i 6 år sammanlagt på Husby slott. När det var julmiddagar där så sjöng jag där julsånger. Och där, det var ju alltså superskoj att göra en sån sak. För det har man ju inte liksom... tänkt att man skulle stå där och sjunga julsång. Men det gjorde jag i alla fall. Och det var jättetrevligt. Det var väldigt kul att ha gjort det. Och
fått vara med på de julmässorna. Och då var ju ungarna med också, så de fick liksom följa med på det här med att vara ute och se när mamma sjunger och pappa roddar och ja, ni vet allt det där. Så att vi har haft väldigt kul. Jag måste bara berätta, den här blusen har jag köpt på Shein. Det är en sidenblus som jag tycker är väldigt söt, väldigt fin. Jag måste bara visa lite här, bisten så här. Den är lite tajt till mig, men ja, jag hoppas jag kan gå ner lite vikt kanske den går. Ja, annars får jag köpa en större. Det är ju väldigt bra priser på Shein. Och jag ska se om jag kan hitta en länk till den om ni vill köpa den. Kavajen har också köpt på Shein faktiskt. Och den tror jag är slutsåld tyvärr. Men de brukar få in då och då så här med guldknappar som är lite business, ni vet så. Business, ja ni ser där lite så. Shein tycker jag i alla fall väldigt mycket om, för de har ju storlekar som jag kan ha som är plus size. För det är bara inte det enklaste att hitta snygga kläder till oss. Det är det inte alltså, det är inte lätt. Och sån här duchess eller sidenblus, du vet sån här satängsidenblus, det är alltså, du hittar den någon annanstans. Men på Shein har de det, så jag är väldigt glad för det. Så att nu vill jag bara avsluta och avrunda lite min Q&A som blev väldigt lång. Men jag har alltså fler saker att berätta. Och om ni går in på min Instagram och ser där jag har skrivit, eller några, om ni rullar ner några stycken inlägg då, stories. Så ser ni när jag beskriver det här när jag har panikångest. Och då kan ni läsa lite vad jag har gjort. Och det kan ni få fråga mer om ni vill. Om ni tycker det skulle vara intressant att veta och höra min livshistoria lite grann. För att jag är ju lite äldre än de vanliga youtubersarna. Jo, jag är ju tanten i trakten. Och man får ändå säga det att väldigt synd att en rappare till har gått bort. Och jag måste säga att jag lider med dem fullkomligt. Jag vet hur det är, sorg. Jag har som tur inte förlorat något barn i varje fall. Det är jag väldigt, väldigt glad för. Men jag har förlorat andra familjemedlemmar. Och det är hemskt. Men jag har utbildat mig till sorgterapeut, så att man har lärt sig lite på, ja det har liksom varit som att lära sig hur ska jag hantera min sorg som jag har haft. Och det har jag lyckats med att då gå utbildningar, så att man lär sig själv lite hur man ska tänka. Det kan vara tips i varje fall för er som tänker på det. Och samma med panikångest, hörni, var inte rädda, ta hjälp. Jag har gått utbildningar och lärt mig, och jag har gått hos psykolog. Jag har lärt mig väldigt mycket om mig själv och se det som ett led vidare till att vara coach till andra. Då måste man ju själv också kunna veta hur känns det, hur ska man göra för att må bättre. Och det har jag pluggat in. Så att det kan ni också tänka på. Om ni har några frågor om livspusslet heter det. Så finns jag ju förstås. Ha det gott nu vänner. Vi ses snart igen. Och nu ska jag försöka stänga av kameran utan att bränna på ljuset.